Nico, du är en som är halvgneten då. Var det någon som gav en första femte kunde två. Sen bara... Sen rådör han. Va? Fått upp honom under sängen. Har du ljud på den där också eller? Jaja. Har du något ljud? Och monitor 100 meter då på den första sträckan. Och då kan vi konstatera att det är ett fint slag på motiveten. Leo Sätterström gör en öppning på 56,33. Vi börjar på det efter oss vid Nordenberg. Oj, 26! Han
Alexander, är det bra med att få den här Vi ser första hundringen då för Alexander. Skellefteå som kommer in på 7:54:23 före Skellefteå som kommer in på